Thomas, jag tänkte vi gör ett litet experiment med siffror, sifferexercis. Ja, så att jag vill att du ska tänka på ett tvåsiffrigt tal mellan 40 och 100. Ett tvåsiffrigt tal mellan 40 och 100. Kan du se det framför dig? Ja, bra. Och kom ihåg då, siffran 8 är inget tvåsiffrigt tal. Det var någon som gjorde det här om dagen. Alltså kan vi göra så här att bara för att om vi behöver det som bevis om du skulle ändra dig. Ja. Sätt dit de två siffrorna stort här. Ja. Och jag vänder mig om. Ja. Och sen vänder du bara på det lilla visitkortet. Det här är tvåsiffrigt. Mm. Kan jag visa det då? Nej, det behöver inte göra faktiskt. Det kan bara vara som bevis. Tänk om man ändrar sig, då står jag här som ett fån. Mm. Har du vänt på kortet? Jajamensan. Vi har sett. Mm. Okej, då tar vi bara och stoppar in det för var. Så. Ja. Kan du se det här talet framför dig? Ser du framför dig? Säg ingenting. Här har vi lite snö. Koncentrera dig på talet. Skriver jag upp lite grann här. Alltså, jag tror jag skulle titta på stjärnorna nu. Vikt, längd, ålder eller vad ska du? Det där också. Okej, okay, jag tror att... Då tar vi sista där också. Nu kör vi. Okej, okay. Vilket ålder du tänker på? Säg det. 76. 76. Jag tror att det var fel tal. Hade du något annat tal för? Bytte du det? Nej. Är du inte nej. Nu gör vi så här. Då har vi improviserat igen. 76 är ditt tal. Du ser massor med siffror att tala. Om vi tar första raden här. 56 plus 1, 57, 59, 69 plus 7 är... 76, ditt tal. Tar vi här. 11 plus 8, 19, 55 är alltså 74 plus 2, 76. 5 plus 10, 15 plus 3, 18, 58, det är också 76. Det här, 4, 57, det är 61, 70, 76. Wow, då hade du kunnat ta precis vilket tal som helst. Tittar vi ner här. Ja, nu blir det bara värre här. 56, 11, 57, 67 plus 5 plus 4, det är också 76. 1 plus 8, 9, 10, det är en riktig sifferövning det här. 76, den raden jag orkar inte räkna, det är också 76. Och jag har bara börjat värma upp. Tittar vi diagonalt här. 7, 55 är 62 plus 10 är 72 plus 4 är 76. Diagonalt här, 56 plus 8 plus 3 plus 9, det är också 76. Titta på de fyra här, de fyra här, de fyra här, de fyra här. Jag börjar komma i självsvängningar. Ta de här, 5 plus 10, 5 plus 4, 19 plus 57. Det är också 76. 76, 76, 76, 76. Hade ni gjort upp ute här innan du kom in? Ja. Nej! Och tittar vi där, det gör ni. Där. 56 plus 4 är 60, plus 9 är 69, plus 7 är 76. Och det bästa av allt, det är om vi tar medelåldern på alla oss här, så har vi också... Nej, inte 76. Nej, det är jättekonstigt. Då börjar vi räkna allihopa. Ja, jättebra. Tack snälla. Wow. Men varför valde du just Thomas? För jag tänkte på ett helt annat tal. Det var så. Vilket tal hade du valt då? 57. Men det hade ju inte funkat. Nej. Så hur visste du att just Thomas skulle vara Thomas så lätt? Tittade jag på och tyckte att det här kommer bli jättebra. Ja. Mm. Jaha. Det var det första som poppade upp. Det var inget annat som kom. Jo då, jag hade tänkt att det var 45 först. Det gör det, men du ändrade dig va? Ja. Ja, just det. Det är mitt födelseår. Han är den som är som alla andra helt enkelt. Mest. Lättläst. Kan aldrig ljuga. Tack snälla, det var spännande. Ja, tack så mycket. Det var helt otroligt spännande. Ja. Det var helt otroligt. Det var helt otroligt.